Även en gammal bil som är suverän att köra med behöver lite underhåll. Nu är det bromsbackarna här bak som har lossnat limmet. Så då poppnittar vi dem. Nittat där och där och där. Så ska vi ha en nit kvar. Då borrar jag rakt igenom med 4 mm bar för niten, poppnitten. Och sen försänker jag med 8 mm bar så att den går ner i bromsbacken. Vi nitar den sista här. In i poppnittången och så tryck till. Så ja, där har vi niten nu. Då är det dags att börja montera ihop. Då ska jag bromstrumma på här nu runt säkercentrerat. Ja, då så ska det justeras in för att skruva till bromsarna. Så någonting. Och så den här. Då är det bara att köra nu igen. Då är bilen som, ja, man kan säga att det är en billig renovering, för det kostar egentligen ingenting. Då kan vi tacka där.